1963 var första året som jag visade häst på en hästpremiering. Och då var jag på premieringsplatsen i Vimfors eftersom jag är född och uppvuxen i Kärsta. Och då var det inte mindre än... Och premieringsplatsen var mitt i samhället där samhället har byggt nu idag. Snett över från Melkers speceriaffär som finns kvar. Det heter väl Melkers än, va? Mm. Och i alla fall så hör och häpna, 63 var det 13 treårston som visades i lilla Vimforsa på en premieringsplats. Idag säger Anna att till dags datum var det 4 eller 5 treårston anmälda från hela riket till Vetlanda om söndag 8 dagar. Då kan ni dra slutsatser om vart andra än raveln är på väg i Sverige. Det är bättre att ta den där. För andra går med och kommer iväg. Ja. Jag tror att en är på vatten, för det kommer upp i vatten. Det är det. Då går Runer skolan och tar Fatima och så går jag först. Så tar vi växter där uppe. Va? Det är en bra spänning för mig. Alltså, så, ja, det är som du vill. Jag tittar alltid efter där det slätas och går. Det gjorde jag inte på de här snubblar i skogen. Ja, det gör det. Ja, men nej, jag får gå till ju. Jag måste ju få stora skogen. Så det är ju det är alltid mer du tänker, men hör du med det där. Tack lite, tack. Någon annan ser det på dig då? Vad är det för skillnad på den där då? Ja, det är nog ingen större skillnad egentligen. Det är det att den andra bakser det på runt. Jag tänkte den här är så lite använd. Jag måste använda den här med ena rör. Och jag är ju...
Nej, det har bakgrunden ofta tar jag med satt den här svanskappen istället. Jag tror inte jag använt den här som jag köpte. Dragvärdet är skulle gå under i handflate här, lagom lite tajt. Ja, ja, ja. Och här uppe vid nackoemma, skulle du lägga, kunna lägga två händer emellan så här. Ja, ja. Rätt eller fel, men det är som en lärdelse som barn, det sitter djupt. Ja. Det gäller nog generellt. Ja, det gör det. Du ska ta rätt på bättre huvudlag än. Man får ju flytta över huvudlaget ifrån den andra sidan om jag vill, men det var inte så snyggt. Så se vad jag har där ute i kontoret. Jag tror du är sömnig, va? Ja, du är 18 år så det är befogad. Det här säger de med att du ska kunna ställa en hand här under. Då är ryggstycket lagom spänt. Ja, ja. Så kan du springa hur mycket du vill av. Thank you.
Kan du ta hjälmen och spöta och lägga på här magnen? Den är ju tankfrid så det förslår. Ska du hämta? Nej, jag hämtar. Jag bara. Jag tycker att jag ser inte över repet.
Ja, det är så lugnt. Bra. Ja. Det är gudomligt sitt lille den där. Ja. Ja. Allt. Bra. Du har det som din häst med. Ja. Vetlanden är inte värst att vi har ett grimmer under tränset. Det är bara här hemma vi kan ha det. Det har den ju inte till fint så att säga när den kör, utan den kör dagligt och har den ju inga grimmer under. Nej. Utan det är nu när vi har fölungen och måste binda och sådär, den kan inte binda annars. Ja. Det blir nog varma hästar med. Det kliar under manen. Och premieringsförrättare var nog han Tore Rickert ifrån Mörlunda, tror jag de är Rickert uppvuxna. Men det kan jag titta i telefonkatalogen. Anneli Svensson vet någon del om det fjärster. Och det var en treårsägare, en hästägare som visade sitt treårsdom med grimma och inte med huvudlag och träns. Vilket fick till följd att det treårsdomet visade sin husse mer än att ägaren höll kontroll över mig. För att det är inte näpet att hålla kontroll över ett treårsdom bland 13 stycken. Utan att ha träns i mun och huvudlag. Varvid han säger i viss myndighetston då den där premieringsförrättaren med all rätta vill jag påstå han säger att det är lämpligt att visa treonstång ska man ha huvudlag och träns i mun. Så det var ju väldigt pedagogiskt han sa kan man väl säga, läraktigt. Vad betyder det? Ja, det gör det. Och det var ju rätt för att det går ju inte att klara och du ser på Anna. Som Mono är att om hon ska flytta någon häst och ska göra något extra så vill hon gärna ha ett träns i mun. För jag frågade ju idag, skulle le Freja ut i åna i grimmarna och vill ha tränset? Och det var ju ett friskhetstecken, eller det var ju en kunskapsmätning på Anna kan man säga faktiskt. För att det är skillnad, jag kan berätta att jag fick ju ta hand om lite olika hästar som de förmedlade från Uppland ner till mig här i Kleva. Och då var det ett treårsdom som jag skulle träna. Nej, då var det första gången jag hade fått hitta då på sommaren. Och då skulle jag träna henne i grimman inför premieringen. Det var någon månad innan.
Och så sprang jag där Anna sprang idag mot backen där. Och gick ifrån mig. Jag hängde som ett segel. Jag var tvungen att släppna. Det bara grimma. För jag var så van vid mina egna. För de har jag tyglat från födseln. Från 10 dygn och mindre ibland. Så att då klarar man att visa med grimman. Men när man var ute officiellt bland så mycket hästar. Då hade man ju alltid tränat i munnen då. Men gången därpå när jag visade henne. Då satt jag till huvudlag och tränade i mun på henne. Och gjorde samma försök då. Men då var det jag som bestämde. Så mycket starkare och så mycket bättre och så mycket mer respektingivande blir det när den har träns i mun. Mm. För att det var ju hon i Ulrika, hon sa ju till mig då, det var att titta på hästar. Och så har vi 65 hästar och hälften uthyrda där uppe. Ulrika, det var ett tassemarkerna i Sverige. Och hon sa ju till mig att jag ska försöka köra mig i grimman och sätta i tömma på sidorna på grimman när det var ingarna där. Nej, du skulle nog inte försöka med, sa jag. Sätt ut träns i mun på mig om det så inget händer. Då var vi där, hennes svärfar var med här med och satt och drack kaffe. Och så. Det har jag väl sagt till henne, att det går ju inte att köra med vad är grimma. Du måste ju ha träns i mun. Det går ju åt skogen för dig om du håller på med sådana försök. Så var det slut med den diskussionen.